När man utvecklar sajter med Wordpress så är man verkligen inte ensam. Wordpress är enormt stort ute på webbläsar... eller webbfronten. Så det finns jättemycket sajter som görs i Wordpress och det finns miljontals personer som inte gör något annat på dagarna än att hålla på med wordpress. Man är inte ensam när man håller på med wordpress så naturligtvis finns det massvis med communities och hjälp att tillgå. Tänkte vi skulle ta och kika på det vanligaste stället ni kommer att landa på. Wordpress Codex heter det helt enkelt. Så vad är det för något då? En Wordpress Codex, det är som en stor portal för allt som rör Wordpress. Den är översatt till flera olika språk som du vill föredra att titta på kodexen på något annat språk än engelska så är allting översatt. Man skulle kunna kalla Wordpress Codex som en stor encyklopedi över kunskap i Wordpress. I alla fall så de själva nämner det. Urlen till kodexen är helt enkelt kodex.wordpress.org och där kan man läsa massvis med saker som har med kodexen att göra. Skulle även vilja slå ett ännu starkare slag kanske för developer.wordpress.org som är en gigantisk kodreferens över allting som finns i Wordpress med exempel och eh, referenskod och mycket mycket annat. Så hur ser kodexen ut? Ja, den ser ut ungefär på det här sättet. Det är mer som en encyklopedi över hur man gör saker. Om jag vill exempelvis lära mig var jag ska börja någonstans när jag har installerat Wordpress så finns det där på kodexen. Om jag ska jobba med att utveckla teman så finns det på kodexen. Så det här är snarare en encyklopedi över hur man gör. Om jag vill gå lite mer på ytan på hur funktioner och annat i Wordpress funkar så är det developer.wordpress.org som jag går till. På den här sidan så finns allting som rör Wordpress. Kodreferensen ger mig en liten sökruta och jag kan söka på vad som helst i den här. Vi tar väl och titta på ett litet exempel på hur referensen kan se ut för något som vi söker på. Om jag till exempel undrar hur den här funktionen Get Template Directory URI, vad är det är för någonting och hur den funkar, så söker jag helt enkelt i Code Reference på hur funkar den här funktionen. Jag ser att eh, till exempel den skickar tillbaka ett returvärde som är en sträng som innehåller länken till det aktiva temats eh, rotmapp. Eh, jag kan se lite mer information om det. Scrollar jag på den här sidan så får jag upp lite exempel på hur det funkar och så där så en av de stora anledningarna som gör att wordpress har blivit så pass stort som det har blivit är just att dokumentationen är så bra. Eh, utöver en bra dokumentation så finns det en hel social aspekt också där man kan träffa andra wordpressutvecklare så det finns en del grejer som har gjort Wordpress till det det är idag helt enkelt